Det är första gången för alla oss här, så det är riktigt roligt att det är en stor händelse som vi får åka på. En av de största händelserna som har hänt alla oss. Och det är vi stolta för, att det har hänt oss. För det är inte så många som av oss sort som är handikappade som får åka på sådana stora saker. Det är faktiskt jättestort. Jag tror faktiskt att det kommer bli riktigt roligt. Det är första gången och vi hoppas verkligen på bra väder, trevligt folk och självklart att man får gå på Liseberg sen efter. US is Special Olympics divisioning system, so each team is divisioned based on the level of ability. Each team play between 2 to 3 short matches, and the group of observers check what ability level they have, and then they group them based on the ability level. So in this tournament we have 6 groups. För ganska många år sedan så kände jag att det skulle vara så himla kul att göra någon form av engagemang. Trots att jag fortfarande spelar, att inte alltid liksom vänta till man slutar och nu ska jag engagera mig någonting, utan när man träffar spelarna så är jag också en spelare liksom. Det var inte så att jag la av för flera år sedan. Min farmor jobbade med ungdomar som hade en utvecklingsstörning. Det är egentligen därifrån det kom, och min farmor är någon som betytt mycket för mig genom hela mitt liv. Och sen så när jag funderade så kom jag på, jag kommer faktiskt från BK Häcken som arrangerar en av världens största turneringar för ungdomar, och varför inte liksom slå ihop det? Det värmer i hjärtat liksom att man har kunnat varit med och skapat en mötesplats och en möjlighet för ungdomar som kanske inte alltid har de bästa förutsättningarna. Och jag vet hur mycket fotboll betyder, jag vet vilka möjligheter fotbollsspelande ger i form av att möta andra människor och andra kulturer och integration. Война в нашей стране настолько на востоке Украины, запад Украины мирный, да, до сих пор, но она не. Поэтому родители не боятся выпускать детей за границу. То есть, ну, его живут мирной жизнью. Ну, мы все думаем про, ну, мы все беспокоимся о тех, кто там сейчас воюет, о тех ребятах, которые защищают границы наши, да. Но все равно мы должны каждый день жить. И все равно каждый день нам нужно кушать, нам каждый день, этим детям нужно жить, учиться и работать. Ну, для нас очень важно, потому что мы привезли детей, которые, для которых это может быть единственный шанс жизни куда-то поехать. Потому что это дети с особенными возможностями, им. И когда мы берем детей из таких стран, их родители чувствуют то, что их дети в чего-то в этой жизни. Gott och tajt alltså. Ja. Går det bra för dig, landslaget? Ja, det tycker jag. Du spelar rätt bra. Tycker du det? Ja. Ah, tack du, vad snäll var du. Kul att de har sån här klubb för de som har funktionsnedsättning och ställer upp och så. Jag har varit med 4 gånger utav 5. Jag tycker den är väldigt bra. Därför att Kim ordnar den här turneringen för mitt lag varje år. Han är min stora idol, det är det svenska landslaget. Nej, jag träffar min kompis här, vi träffas här varje år. Ja. Så han bara hänger på lite. Och sen, det här har varit mycket, mycket roliga diskussioner och mycket sköna spontana kommentarer direkt från hjärtat och sådär, så att det är kul. Ja, det så trevligt ikväll också.
I'm always impressed about this tournament. It's such a pleasure to see the teams that enjoy the game. You cannot experience such a pleasure, such a joy, such a love to football than on this tournament. Kul att få följa Johannesbergs liv i den här turneringen, och det är roligt att se liksom deras framgångar och så. Han har ju utvecklats jättemycket genom fotbollen, att bara liksom att få vara en del av ett lag och kamratskap, och ja, han har blivit mycket äldre på den här korta tiden som han har spelat faktiskt. Men jag är jättestolt. Det är roligt att få vara här som stora syster och få se honom så här. Det har varit många matcher, roligt att träffa på nya folk och sånt. Det var jätteintressant och sånt. Det är roligt att träffa spel mot andra länder liksom. Det har jag aldrig gjort tidigare, men det är skitkul liksom. Vad har du lärt dig? Lärt mig att vara lagkapten, liksom bestämma över laget, hur man måste spela, styra och ställa, så det har varit riktigt kul. Lagens sista gruppspelsmatch, det blir inte så att Sverige Ja, det lyfter ju verkligen individer kan man ju se, och alltså glädjen att få vara med, och man kanske inte... Det kanske inte gör målen, eller så är det den som aldrig gjort mål som lyckas göra ett mål, och då är det det som man kan leva på hela turneringen och prata om. Strunt samma hur det går resten, man gjorde ett mål eller man räddade ett skott eller man vågade prata med en person och man träffade personer från ett annat land och sådär. Så det är många sådana möten och ögonblicksbilder som jag tror många härifrån tar med sig hem och berättar om för vänner och bekanta när de kommer hem sen och lever. Så det är sånt som jag tycker är det som rör en varmast i hjärtat. Det som är skillnaden tycker jag mellan Kim Chelsen Trophy och om man säger de andra Gothia-lagen, det är väl att det är glädje här hela tiden. Det är inte bara matchen och vinsterna som är i fokus, utan det är faktiskt att få delta som är det stora, och att få vara med. Gothia Cup är ju världens största ungdomsturnering. Det är ett gigantiskt evenemang. Det är väl ett av världens största evenemang överhuvudtaget. Men jag tycker ju snarast att man ska prata andra värden. Det här är ju egentligen ett integrationsprojekt. Där vi lär från varandra och om varandra, och vi skaffar nya vänner och vi skapar förståelse mellan olika kulturer och religioner. Och det ser jag som mycket viktigare än alla pengar. Det är en sån perfekt del av Gothia Cup idag att Kim Källström Trophy finns med. För det visar på mångfalden i turneringen. Alla ska kunna vara med, alla ska vara välkomna. Och jag tror att det är också lärorikt för alla andra lag att få komma närmare en annan typ av fotboll, en annan typ av ungdomar som man kanske inte möter dagligdags. Fantastiskt bra projekt, fantastiskt bra organisation runt om det.
det är ju femte året nu och det är många lag som kommer tillbaka från många olika nationaliteter och många säger att det här är för dem årets upplevelse och årets höjdpunkt. Det är ju många bitar i det sociala som är utmanande som, men också som ger väldigt mycket att de känner att de faktiskt klarar av det och det är det som jag tyckte var viktigt också i början att ska man vara med i Gothia Cup som det här ändå är en del av så ska man också göra det under samma förutsättningar. Planerna ska ligga här bland alla andra planer och alla andra lag bor på skolor och då ska de också göra det och kunna ta sig med Gothia Line och alla de förutsättningar som finns och det visar sig att de klarar det precis lika bra som alla andra fast att man inte tror det och det tycker jag är jättehärligt att visa det att det faktiskt är möjligt att genomföra det här. Ja, men det är väl lugnt att hon tar dit. Jag har arbetat här i drygt 10 år på Gothia och dessa är något av de bästa ungdomarna vi har haft någon gång. Fina ungdomar, duktiga, tysta, tar väl hand om varandra. Ja, eller hur? Det finns ju folk som säger att vi då som har handikapp och sånt att vi kanske inte kan spela på samma nivå men det hör ju inte till utan fotboll är ju en sport för folket om man säger så. Det är ju en allmän sport liksom, alla kan spela och det visar ju de flesta lagen här att vi kan också. Det är inte bara alla andra lag som kan utan vi kan med. Så det är ju det som är lite underbart att se. På bättre resultat, men vi gjorde så gott som vi bara kunde, så det är huvudsaken. Att man hade skoj på plan mest och att det var så bra domare som dömde matchen också. För vissa domare dömer ju inte så bra. Men de här dömde faktiskt bra och att man umgås med kompisar och lär känna andra personer så att man kan få nya vänner. Det är faktiskt roligt. Och så har vi haft så kul i dagarna, vi har gjort så massor med saker. Allt som har hänt mig kommer jag ta med. Allt. Det finns ingenting jag kommer lämna här. Конечно, будем родители, наверное, писать. Мы написали всем в Фейсбуке, что в час мы начинаем, держите за нас кулаки. Я думаю, что весь Львов, только Львов будет в час дня по нашим по украинскому времени держать. Que darle la oportunidad a jóvenes que nunca en su vida pensaron poder estar acá en Suecia, entonces para Costa Rica es un orgullo estar por acá por tercera vez consecutiva, entonces estamos muy muy orgullosos de estar por acá.
Estuvo una semana inolvidable, como les digo, de nuevamente, mucho cansancio, demasiado estamos agotados, pero como se los digo, es una experiencia inolvidable venir a esta ciudad, representar a Costa Rica también, que es un país pequeño, pero lo hicimos muy grande. Súper contento, no puedo explicar lo que estoy sintiendo ahorita en estos momentos. Como les repito, estoy muy contento y mis compañeros, cuerpo técnico, administración de Olimpiadas. Excelente, y gracias por la invitación también de Copa Gotia. Det viktigaste är kanske inte hur många lag som kommer hit, utan det viktigaste är att de lagen som kommer hit, att det är en fantastisk upplevelse och någonting som man ska minnas hela livet, precis som jag gjorde. Jag har också spelat Gotia Cup och det är ett av mina finaste minnen som fotbollsspelare. On second place, Special Olympics Ukraine! Jag har stått minst 100% startar jag. Second place in Group F. We have Costa Rica! Inspirerad och jobba vidare med det och försöka göra det bättre och bättre och få hit fler och fler lag så att fler och fler får chansen att komma hit, för att det är otroligt det som vi lyckats göra här. Det har varit kul om vi kunde få hit lag, kanske något från lite från Asien och sådär, Sydamerika. Och ditt lag. Och mitt lag? Ja, mitt lag också. Ja, spansk mycket kvar. Moskva, nu har jag flyttat ju. Ja. Nu spelar jag i Grasshoppers. Men du var där i 2015. Ja, det är exakt. För ett tag sedan var det. Då har jag gjort 49 mål. 49 mål? Ja, det är på träning då, om vi får räkna på träning också. Jag har gjort 49 mål, tror jag.